icke stanna. Vilken försyndelse har denna sorgens yngling gjort sig skyldig till nu? Bönförsummelse. Han har kommit för sent till morgonbön. Det har ju jag också gjort. Amen. Sablar i det, jag kan ingen latin idag. Du ska se man åker dit. Jag hade mina föraningar i morse. Var sitter de? I magen på gosse, vilken diarré. Tycker den låter propert, va? En annan sjunger sopran. Håll käften, jag pluggar. Stör mig inte. Volo, nullo, malo, cudio, dudio, studio. Titta på lilla hemmasadisten Caligula, va? Han står och tänker ut något jäkelskap förstås. Han blir nog kul. Kul. Han blir sublim. Ja, du förstår. En annan blir alldeles nedbruten när donnan kommer och säger att hon trillat dit på en klimp. Aj då. Ja, visst förstår du. Och du vet, Stabbe, det har man inte tänkt sig bli. En åtminstone. Nej, det är klart. Nej. Har du ingen psalmbok? Stövle? Nej, ju åtminstone inte. Ur ledet. Pinne, tror du? Det är klart man åker fast. Jag kommer inte att lägga fingrarna emellan. Nonchalerar ni mig, så nonchalerar jag er. Vill ni ha det otrevligt? Så gärna för mig. Herr Pettersson var vänlig att fortsätta. Sedan Fabius Maximus sålunda hade brutit upp, tågade hären 10 dagar, varefter den slog läger vid floden Igas. Underbefälhavarna kallades till konsulns tält, där denne tillsade dem med att, och då ju emellertid icke vore oförenligt att man, såvida fälttågsplanen skulle, att det, såvida, jag kunde inte få ut den där meningen, lektorn. Jaså? Får jag besvära herr Pettersson att ta nästa mening?
Detta syntes legaterna vara, och sedan enskilt sinsemellan. Men detta till trots. Herr Pettersson har inte haft tid att öppna böckerna till idag. Åtminstone inte där läxan stod. Men jag ska vara snäll. Jag ska ge Pettersson tillfälle till eftertanke. Herr Wigren fortsätter. Detta syntes legaterna vara en god uppgift. Står det så? Carling? Förespegling. Fortsätt. En god förespegling. Varvid det kom överens om att en stor gåva skulle givas åt... Kan inte herr Jan-Erik Wigren tala svenska? Det heter inte giva en gåva. Det är dålig svenska. Vad heter det, herr Wigren? Det är att vara snabbtänkt. Ström. Överlämna en gåva. Har herr Wigren hört talas om det? Förr? Ja, visst ja. Ja, visst ja. Fortsätt. Trädde det inför konsuln och försäkrade att det vore redo. Ja tack, det var dit vi hade. Bereda någon glädje? Wigren? Afficere aliquem letitia. Ingiva någon fruktan? In aliquem timore. Ingiva? In No? ingicere. Det var någon som viskade. Genitiv opersonliga verb. Exempel. Kreutz. Miseret penetet piget puddet tedet. Skona. Karlsson. Parco perperci, parsum parcere. Flå. Hogstedt. Flango. Plantisi. Fel. Bergström. Plango, plangsi, plankton, plangare. Caesar hostem aggressus divicit. Wigren. Caesar angrep och besegrade fienden. Exempel på vad? Participial konstruktion. Vilken av dem? Participium conjunctum. Det är predikativt attribut. Till vad? Har inte herr Wigren läst på läxan? Jo, det har jag. Jag tror herr Wigren ljuger. Nej, det gör jag inte. Inte det? Nej. Jaså? Jaha. Vilka verb står genitiv? Det är verb som betyder påminna om, minnas, glömma, anklaga, övervisa, döma, frikänna. Vid affärsverb. Exempel? Estimo. Jaså? Faccio. Duco puto. Jaså? Camor. Mercior. Dono. Herr Wigren påstår fortfarande att ni kan en läxa. Ja, jag kunde den då igår. Herr Wigren är lat. Ni nonchalerar mig om mina läxor. Nej, det gör jag inte. Jaså? Inte? Slopp boken. Börja på dagens läxa. I 3 dagar rasade slaget. Slutligen gjorde romarna ett stormanfall och jagade Hannibals trupper på flykten. Därvid togs ett stort antal soldater till fånga och förde dem därpå inför konsuln. Vad är det här? Herr Wigren använder otillåtna hjälpmedel. Glömde sudda ut.
Glömde sudda ut. Ja, visst, det är klart. Glömde sudda ut. Fusk, min herre! Fusk! Tråkigt att tvingas bestraffa en elev för detta kriminella förfaringssätt 2 månader före studenten. Dagar före skrivningarna. Mycket tråkigt är det. Mycket. Jag ska tala med rektor. Vi får nog en hel del med varandra att göra. Herr Jan-Erik Widgren. God middag. Man skulle knäppa av ett levande! Potta, va? Sadist. Det blir banne med skönt när man blir av med det här eländet. Och ska man slagga. Oj, oj, man ska slagga och krubba. Ge blanka den lilla gamla inrättningen. Kom nu, Vigge. Gå och köpa knasten. God dag, min söta Carmen. God dag. Vad ska det vara idag då? En cola? Ha! Ja, ni vet att jag inte får sälja tobak åt skolpojkar. Hej då. Hej. Hej, hej, lilla hjärtat. Nej, jag ska köpa åt pappa. Att vad sa han? Låt bli. Salman, ska vi inte gå nu, va? Ja, det var en alldeles stor fröken. Tack så mycket. God middag. God middag. En ask Havanna 2 och en Hudson. Vill ni vara vänlig och skära upp den åt mig? Jag har så dåliga händer, så fumliga. Gjorde ni er illa? Får se. Det var ingenting. Ingenting alls. Det var något annat som rektorn önskade. Nej, tack. Skriv upp det som vanligt. God middag. God middag. Hörru Janne, vad du ser vissen ut. Bror lilla, han har inte sagt det 100 gånger att du inte får sitta och vicka på stolen. Janne ser lika vissen ut för det. Så. Jag ska ju ge 17 i. När du säger så när bror vill vara vänlig. Småkillar skulle hålla snattran när de Lina, var klubbar. snäll och ta ut. Hur har det gått i skolan idag? Bra, antar jag. Är det sant det? Nej. Har det hänt något tråkigt? Gå och svara bror, säg. Säg, vad är det som har hänt? Har fått pinne. För fusk. Du vet vad det är. Ja, hej. Din latinlärare har ringt mig. Anmärkningen tycks vara berättigad. Nej men Jan-Erik, hur kunde du göra oss en sån sak? Det var inte fusk. Jag kunde själv inte se vad som stod där. Jag skrev dit under kursivöversättningen och sen glömde jag sudda ut. Ja, det är förfärligt obehagligt. Och just nu strax före studenten. Förbaskat farligt är det väl inte? Ja, det beror på hur man tar det. Du tycks ta det här relativt lätt du. Men mor och jag är mycket ledsna. Min åsikt är att du har fått en fläck på dig. En prickning. Ska vi resa oss? Det var väl inte kriminellt heller. Inte ska du bli ledsen för vad Stabben snackar. Du vet väl hur han är. Du, Samman i telefon. Han undrar om ni kan gå på bio. Hörru killen. Det var sömnen var det. Jag skulle ha som där killen i filmen, sån där stor skön slav. Sån där Paulun eller vad det heter. Och så snyggt tjack.
Säger du det? Ja, goss. Stort smörgåsbord med brända destillerade drycker en mass. Och slafen och tjacket. Man ska inte stiga upp på 14 dagar. Bara slagga och krubba och slacka. Och så nyttja tjacket. Jädrar det. Du är alltid sju särdeles materialister. Ja. Det ser du, jag ser allting på ett annat sätt. Jag tänker skriva så mycket jag vill. Och spela så mycket fiol jag vill. När det är helt säkert över. Sen med fruntimmer och sånt där. Jag tänker bara ha ett. Henne ska jag vara kär i. Ajaj. Men då har du ingen nu. Den där bönan Lena eller vad hon heter då? Ja, men henne är jag ju inte alls kär i. Kär? Ja. Du är ju inte klok. Du ska väl ha en sån där som är ren och orörd och sånt där, va? Ja. Såna djur finns inte. Säger du det? Alla fruntimmer är fnask. Är de det inte så vill de bli. Säg både Nietzsche och Strindberg. Fröken, får vi betala, va? Kommer du med upp? Nej, jag måste hem och plugga på latineländet. Ja, Caligula, han heter as. Jag vet inte det. Jag tycker mest att han är en underlig äpple. Du vet, när man vänder på stenar, då hittar man otäcka små djur. Så Caligula, han är ingen riktigt rejält svin. Han är ett litet, otäckt, giftigt kryp. Jag tror inte att en människa kan vara bara ond. Du är gymnasialboss. Vänta ska du få se. Vänta ska du få se jävligt allting. Stöter på rena raffinemanget. Godnatt. Tycker väl jag är himla larvig, va? Du dillar. Du är den enda människa man kan tala med. Du kan ju inte hjälpa att du håller dig med ideal och talar om oskyldiga fruntimmer. Godnatt. Känner Hej. Hur är det, Pat? Ja, du sablar bra som inte sant. Fröken Olsson, kan jag hjälpa er på något sätt? Håll käften bara. Står du glor på. Komma ofreda en dag. Men ger iväg. Det är ju inte klokt, ni kan ju inte klara er själv. Jag är inte klok. Vad säger du? Du kom ska du få något. Prata inte smörja, var bor du? Släpp mig och bli mig! Skrik inte så, var bor du? Det ska se min katt. Försök åtminstone vara nykter en minut, det kommer en polis där uppe. Nå, var bor du? Olsson, Friasgatan 32, 4 trappor. Hörru.
där rara. Vem är du rädd för? Det kan jag inte säga. Han vet allting. Och spionerar på mig. Och när han är här, och då skulle du se. Och stanna va. Jag står inte ut längre. Jag står inte ut. Jag står inte ut. Jag vet det. Han kommer ta liv av mig. Han plågar mig. Stanna va. Snälla du. Jag kan nog inte. Kan inte. Pratar du? Jag blir nog arga hemma. De är arga. Du kanske ska läsa läxor med va? Mm. Ja, det ska jag. Gå då för fan. Har du inte gått än? Hur ska du ha det nu då? Mm. Vill jag stanna? Men? Tycker du inte om det? Gör det något? Ja, för mig. Tycker du jag är äcklig? Är du kanske lite rädd för mig? Mm. Ja, lite. Och det ska du inte vara. Nej. Nej. Skulle inte. Du. Ska du gå nu? För jösse namn, jag måste ju hem. Klockan är 3:30. Du kan väl komma hit och säga adjö. Vad snällt att du stannar. Ja, visst. Snällt, ja. Du måste komma tillbaka ofta. Ofta. Jag vet inte. Får se. Lova. Du måste lova. Ja, jag lovar. Lova Pelle också. Ja, Pelle. Jag ska komma. Lova va? Godnatt. Hej.
Pettersson? Var är Pettersson? Har någon sett till Pettersson? Han är kvar i klassrummet, lektorn. Jaså? Se där har jag Pettersson. Jag måste få tala med honom. Jag vet det. Kom hit. Pettersson. Det är inte roligt att vara klassförståndare när sånt här blir till. Varför skolkade Pettersson? Varför i all sin dag gjorde han det? Var Pettersson rädd för någon? Kunde han inte sin läxa? Ja, men vi måste ju tala om det här nu. Förstår inte Pettersson det? Jo. Nå. Det var så att Caligula, jag menar lektorn latinet. Ja, jag förstår. Han skräms. Skräms han? Man blir inte klok. Ingen kan man säga. De andra hatar honom. Men vi skrajar allihop. Det finns ju de som man har respekt för. Men han skräms för han tycker om det. Det tror jag. En sadist. Tror Pettersson det? Jag vet inte. Och så skolkade Pettersson på måndag morgon därför att det var dubbeltimme i latin. Alla en söndag är förstörda därför man har dubbeltimme på måndagens morgon. Ja, nu blir det pinne för Pettersson. Vad det är värt. Ja. Är han så rädd, Pettersson? Snälla lektorn, låt mig slippa pinnen. Det blir så ruskigt och så får man kanske inte gå upp i muntan. Låt mig slippa, jag ska aldrig göra om det mer. De är så argsinta hemma. Jag vågar inte gå hem med pinnen. Jag är så hygglig. Så det är tur att jag blir pensionerad nästa år. Det ska katten vara lojal både mot er och lärarna. Men akta sig, Pettersson. Gör inte om det. Jag tror pojkarna är rädda för dig. Ja, det kanske inte skadar. Men inte kan man lära bort något på det viset. Jaså? Jag menar, varför inte försöka vara lite hygglig? Ingen är ju elak. Lata är de förstås, förfärligt lata, men de är i alla fall bra på sitt sätt, tycker du det? Jag tycker det åtminstone. Se, det är ju så komplicerat det här arbetet. Vore det inte bättre att vi möttes och gick halva vägen var? Och inte var fiender med varandra, vi och pojkarna. Det här arbetet är ju tillräckligt nervslitande i alla fall. Jag utövar ett slags terror med andra ord. Det har jag inte sagt. Vart vill du komma egentligen? Jo, jag tycker att du med din stora beläsenhet inte skulle vara så förbaskat rädd om rena idiotrespekten. Förlåt, men det har du ingenting med att göra. Jo, för det är min klass och mina pojkar. De kanske far illa. Ja, inte alla, men några. De andra tycker bara illa om dig och gör narr av dig bakom ryggen på dig. Hur vet du det? Därför att jag känner mina pojkar. Gör inte jag det? Nej, det gör du inte. För då skulle du inte bära det åt som du gör. Bära mig åt? Varsågod, använd inte det uttrycket. Jag trodde inte det var fråga om uttrycken. Jag trodde du var intresserad av dina pojkar. Men jag är en gammal jubelidiot. Jaså? För nu begriper jag att du inte bryr dig om dem ett jota. Jaså? Men vad bryr du dig om då? En lärare måste väl bry sig om sina pojkar? För om han inte bryr sig om dem, vad bryr han sig då om här i livet? Jag är inte road av korsförhör. Vem kan ha tagit kartan nummer 40? Men jag är road av att göra begripligt för dig att du är tämligen olämplig som lärare. Det kanske jag med, för jag är för snäll. Men jag tycker om mina pojkar
Och jag är inte rädd för dem. Vet du vad? Skulle jag vara rädd? Löjligt. Jo, därför att för dig är det en strid på liv och död. Skrämmer ni mig så ska jag min själ skrämma ner er under pulpeterna. Men det är fel. Det kan jag tala om för dig om du inte begriper det själv. Var är karta nummer 40? Nu stannar du och lugnar dig. Du kan gärna höra på mig, för jag är så gammal så jag skulle kunna vara din pappa. Det heter lärarkall. Och därmed menas att vara kallad. Och med kallad menas någonting medfött. Och det är larv att du, därför att du har studiemeriter och tjänsteår och poäng och resultat, ska vara lärare. För du vet inte mer om pojkar än mina gamla galoscher. Så finns det någonting som heter hjärta och glädje. Lite älskvärdhet och förståelse. Men det har du jädrar i min lilla låda inte så mycket av som loppa kan bli mätt ens. Om du vore ensam och enastående vore det inte så eländigt. Men jag kan tala om för dig att du finns i alla skolor. Och inte bara i skolorna, utan överallt. Människoplågare. Det är vad du är. Hör på mig. Jag har varit sjuk. Mycket sjuk. Mina nerver är fortfarande inte som de ska. Kurserna är dryga och stora. Jag är saklig. Jag pjoskar inte, jag daltar inte. Jag arbetar objektivt, varsågod. Jag tänker inte ändra på den saken därför att du händelsevis har träffat på en neurotisk stackare bland eleverna som har beklagat sig. Var är kartan nummer 40? Och den har ju jag. God middag. Är Wigren här? Nej. Var är han då? Han är ju och hämtar skrivböckerna i kollegerummet. Nå. Så där är ni, Wigren. Ja, vad vill lektorn? Jag vill tala med er. Kan vi sätta oss här i fönstret? Wigren, jag tycker det är tråkigt om det ska vara något groll mellan oss två. Mycket tråkigt är det. Mycket. Jag vill inte att ni ska tycka illa om mig. Sen är... Jag har haft mina svårigheter. Jag har varit sjuk också. Mycket sjuk. Jag har suttit och sett på er, Wigren. Ni betraktar mig med sån aversion. Nästan illvilja. Ni får inte göra det. Jag vet inte vad jag ska säga. Jag har ingenting emot lektorn. Jo, det har ni. Det har ni. Ni får inte sitta och betrakta mig så i fortsättningen. Jag förbjuder er att göra det. Ja, Wigren, det var inte med dem. Vad ville hemmasadisten? Han är som fan själv. Hörru du, vad var det för en flicka som du var singlig med på Storgatan för några dagar sedan? Som bekant. Jag förstår. En liten väninna.
tjusigt du spelar. Tänk vad du kan ändå. Det var väl ingenting. Jag hinner aldrig öva numera förresten. Förvisso är detta en gymnasists morgondröm att få sitta hos sin väninna och förtära kakor. Du skojar du. Jag är så glad ikväll. Jag struntar i alltihopa. Sån vårskymning. Hör du? Tänk om vi skulle gå ut på Storgatan ikväll och promenera. Och skratta Caligula och lärarkollegiet rakt i synen. Jag vet inte. Du. Tycker du om mig lite? Säg. Du förstår. Jag ser du stjärnan som lyser in där? Det ser ut som om den hängde långt under himlen. Ett osynligt snöre och dingla. Ja, du må tro den har varit fint sällskap för. Bara visste så ensam man var. Ensam, ja. Jag tror inte jag har varit ensam. Och så brukar jag stå nere vid järnvägsbommarna och se på tågen som gick söderut. Jag skrattade inte. Och så tänkte jag att en dag så reser jag iväg som en söt ung fru. Med klockad kjol och en lustig hatt och ingen packning. Men nu skulle du också vara med förstås. Vill du det? Då skulle ingenting vara otäckt längre. Du var så rädd nyss. Så skrämd för något. Jag var det. Du vill inte tala om vem han var. Jag kan inte. Jag vill inte på något vis. Du må tro han har försökt komma hit. Jag har hört hur han satt nyckeln i det nya låset och mixat och bänt. Så har han ringt. Ibland så har jag känt hur han har gått efter mig på gatan. Du. Nu talar vi inte mer om det, va? Nu dricker vi te. Sandman, förstår du, han är världsföraktare, kvinnohatare och skarp. Han tycker att jag är läskigt gymnasial och barnslig. Tycker du det med? Det är du inte alls. Jag har aldrig haft det så bra med någon som med dig. Roberta, har du haft många före mig? Nej. Du förstår, man tyckte att det var skoj med alla som sprang efter en. Har du aldrig varit kär i någon? Så där riktigt? Nej. Varför det då? Är du dum? Det har aldrig varit någon som man ville ha mig. Så ville jag komma ut och leva lite. Och så trodde jag att det var inget. Jag trodde fel i alla fall. Hallå? Ja. Nej, det tror jag inte. Nej, du ljuger bara. Nej. Nej. Nej, du ljuger bara för att skrämma mig.
Vidrig. Vidrig. Berta, vem är det? Du får inte gå ifrån mig, hör du det? Käraste. Men sitt inte så där. Håll om mig. Du får inte låta honom komma hit. Jag vågar inte. Vågar du inte? Gör inte illa då? Nej. Inte bara det. Inte bara det. Det tänder inte. Jan-Erik. Stanna hos mig, va? Du ska inte vara rädd. Det finns inga spöken. Jag har sett ett åtminstone. Det är dött och begravt från och med ikväll, säger vi. Mm? Jag vill så gärna. Du ska få någonting utav mig. Tar nyckeln så kan du komma in när du har lust. Tack du, men... 17 ska det gå med skrivningarna? Ja, det går säkert bra. Jag har inte pluggat ett smack, förstår du. Jag ska hålla tum. Jag undrar vad det blir för ämne. 17. Ja, grabbar.
För stunden sona var långa åren brutit. Vilken högtid. Ja, man borde komma utklädd. Ja, du är ju van du. Andra gången. Ja, man är ingen amatör precis. Borde inte sångpelle blåsa fanfarer? Så kunde vi sjunga förfära sig, du lilla hop unison, va? Tyst, Rexas. Fasligt hett. Ja, det är hett. Tira på Rexas i sabbatskista. Hörrni, vet ni varför Rexas och alla de andra gubbarna ser ut som begravningsentreprenörer hela bandet? Nej, men då? Jo, därför de är skakis. De har sin stora dag idag. Examen, den pumpar liksom upp dem till ett mått av värdighet. De kommer aldrig längre än till studentexamen. År efter år tar de där gubbarna sin studenten. Det är klimax för dem. Större blir de aldrig. Det är förbannat högtidligt. För dem. Jaha, då kanske herrarna är snälla att ta plats vid era respektive nummer. Vill Bergman och Ström komma fram? Vill herrarna kontrollera obrutna sigill? Tack, sitt ner. Vill rektorn vara snäll och dela ut de här uppgifterna när jag säger till? Varsågod. Vad är det med dig? Du är full! Vad är det som har hänt? Svara mig! Vem är det som har varit här? Svara mig! För 17, svara! Berta. Säg vad det är. Du måste tala om för mig vad som har hänt. Du kan inte stå här alldeles tyst och se ut så här. Berta. Hör du inte vad jag säger?
Vet du, jag tycker väldigt mycket om dig. Säg, inte sant? Du har varit så snäll mot mig. Vi har haft det så bra tillsammans. Har vi inte? Du. Är det slut med det nu? Var det inte roligt att vara anständig längre? Svara. Är det slut med alltihopa? Är det? Ja, det är slut med alltihopa. Han kommer ta livet av mig. Han sitter och leker med en pennkniv. Så talar han lågt och långsamt. Så berättar han såna hemska saker. Såna vidriga hemska saker. Då blir han plötsligt nervös. Så går han runt omkring i rummet. Så han har såna små täcka vita händer. Och hår på fingrarna. Sluta, tala inte om aset. Jag vill inte höra mer. Jag vill inte veta vem man är. Du ville ju nyss. För jag har kommit med i allt det här. Jag vill vara i fred. Jag är så le på alltihopa så Gud sig förbarme. Och mig också. Jag vet inte. Det är som om jag aldrig hade känt dig. Jag har förresten gjort slut nu. Det är lika bra det. Jag får inte dela med någon. Och nu har man en vecka kvar. Om det vore över ändå. Bara en vecka. Det är inte klokt. Hörrni grabbar, de säger att vi får vissna sensorer. Det ska 17 hänga ihop i den här hettan, grabbar. Ja, skallen svullnar som man knappar på sig kannan. Allt vettedunstar åt helvete. Det är ju skit alltihop. Eländig, meningslös, löjlig skit. Nu kommer gubbfar! Han ser inte normal ut då. Normal? God morgon, när har han gjort det någonsin? Du viskar, va? Frånvarande? Ingen frånvarande. Vi stänger fönstren. Widgren börjar översätta dagens uppgift. Jag har inte läst på till idag. Är det inte slut? Jag hann inte. Han? Orkar inte heller. På halva natten med historien. Jaså? Orkade inte heller? Nej. Widgren orkade inte. Det var en märklig upplysning. Jag läser på så mycket jag hinner. Ni nonchalerar mig och mina läxor. Nej, jag nonchalerar ingenting. Jaså? Är det någon mer i klassen som inte har orkat läsa på till idag? Inte det? Kanske vi kan orka ta på oss kavajen också. Det tycks vara herr Widgren som är speciellt spröd. Vad det nu kan bero på? Vet jag inte. Jag gör så gott jag kan. Herr Widgren är lat. Lite ynklig också. Men sen vi har inte användning för några dåliga gossar nu. Vi går in för examen. Har inte Widgren fattat det än? Nej. Men ni kommer att förstå det en dag. Men då är det för sent. Vet herr Widgren vad jag tror? Jag tror att ni kommer att få dåligt betyg i latin. Mycket dåligt.
Och vet ni vad jag tror mer om? Jag tror att ni är för bräcklig för examen. Det är ett stålbad, min herre. Det är ingenting för er. Ingenting. Vill Petersson börja på dagens uppgift? Kan man tänka sig att någon liten lymmel i trean satt den här på golvet framför mig under min lektion? Och den hoppade rakt fram till mig och så pep den i ett kör. Vad är det för roligt i det då? Vad är det för buller? Det är en man som bullrar. Att var jag lektorn, förlåt, ursäkta. Se, jag vet att de kallar mig för Pippi. Det är ett bra namn. Jag vet lärare som har betydligt fulare namn. Och nu Sandman, slå igen grekiskan. Sitt inte och läs på nästa timmes läxa under min lektion. Och tro framförallt inte att jag är så ålderdomssvag så jag inte ser honom. Han där. Fy skäms. En betänklig man. Det här uppsatslaget innehåller 2 verkliga praktblommor. Den ena får herr Pettersson vidkännas faderskapet till. Han skriver så här. Den nomadiserande lappbefolkningen stannar aldrig länge på ett visst ställe. Herr Sandman är en oanständig man. Han vältrar sig bland gangsters och dåliga kvinnor i det fria ämnet. I en blandning av Maupassant och Zola. Han skriver... Va? Vad är det med herr Widgren då? Kan jag få gå hem, lektor? Ja, visst. Hur är det med honom? Kära någon, är han mycket sjuk? Nej då. Jag mår illa bara. All sin dag. Jag kan verkligen inte begripa hur han kan vara överansträngd. Han har inte arbetat så särskilt mycket på sista tiden. Ja, skolan. Nej, det finns väl annat än skolan. Eller finns det inte det, byrådirektör? Va? Vad menar doktorn? Ja. Nej, det var inget särskilt. Det är när man är läkare. Då får man se en egendomlig avigsida av skolan. Det är taniga och förväxta individer. Och jag taxi. Sneda och vända, spinkiga, undernärda, överansträngda. Och hallå fröken, kan jag få en bil till... Ja, en mer. Brahegatan 11. Brahegatan 11. Dr. Nilsson. Jaha. Insjunkna bröst, tröttlästa ögon, blodbrist, ja, till och med snedvridet sexualliv. Vad sa fröken? Ja, det var Nilsson. Jaha då. Men det är ju inte så underligt förresten, va? Tänk er det. Att där ska de sitta på sin stjärt från klockan 8 på morgonen till 4 på eftermiddagen. Och sen efter det så är det läxor. Ja, är det klokt det, va? Ja, tack så mycket. Tusen tack. Tack. Och så kurserna. De blir drygare och drygare. Och lärarna, de blir special- och fackidioter. Så skulle pojkarna lära sig allt vad som fordras av dem. Så skulle det bli kö på dårhuset. Nej, så dumma är de inte, ungdomarna. Nej då. Nej, de gör så gott de kan. Och hjälper sig fram med tjuv- och rackarspel. Och att de ändå är så pass spänstiga som de är, det tillskriver jag en väl utvecklad latmask. Doktorn menar alltså att fusk och skolkning och annat bedrägeri är berättigat? Nej, det menar jag visst inte. Men jag tycker det är synd och skam att skolan ska driva pojkarna till skolk och fusk.
För att de inte ska bli överansträngda. Unga människor ska lära sig att veta hut. Ja, alltså det tycker jag med. Men jag tvivlar på att det går med nuvarande metoder. Jag ser så att han har hand om pojken lite. Och låta dem ligga i sängen ett par dagar i lugn och ro. Han ser mig ut som en sån där som försöker lösa världsgåtorna med mera. Det är faslighet idag. Adjö. Torsten. Ja. Selma var lite tystare. Det är du, mamma. Vilka verb står ablativus absolutus? Du håller så mycket av mig. Gör du inte? Jag är så rädd, käraste. Du får aldrig gå ifrån mig. Aldrig. Hjälp mig. Hjälp mig bara. Jag måste avliva herr Wigren. Ni är alltför okunnig i det döda språket. Men som död kommer ni att bli mer som hemma. Min lilla pojke, men nu har du burit åt. Kom, mamma, hjälp. Min lilla lilla. Nu står du sängen. Goss. Får inte ligga på. Kom, ska hjälp. Lilla. Jo, du har gissat alldeles rätt. Jag är mycket rädd. Det är som om det satt en vit, brinnande fläck i hjärnan på mig. Som gör att jag tänker ut saker. Jag blir alltid räddast själv. Som nu till exempel. När jag kom för att skrämma dig. Ska du inte ha lite mer konjak? Dödsskräck har jag bara känt en enda gång. Det var förresten en katt. Ganska lustigt. Jag har alltid tyckt mycket om katter. Satt en stor katt och solade sig framför ett hus. Jag gick fram till den. Talade vänligt till den. Den strök sig mot mig och spann. Böjde mig ner och strök den över ryggen.
Plötsligt bet den mig i handen. Slog liksom knut på sig. Satte alla 20 klorna i hand på mig. Hängde sig fast vid handen. Borrat tänderna in i den. Jag glömmer aldrig min paniska skräck. Jag tror jag skrek. Vet du vad jag gjorde? Jag stoppade katten, hand och arm i en vattentunna som stod där. Så här. Katten hade låst sig som en kramp. Den dränktes, men den släppte inte sitt grepp. En läkare kom och fick skära loss den. Jag märker det nu. Se! Titta här hur jag ser ut. Se! Nej, jag vill inte. Ja, det är så man ska vara. Bita sig fast, inte tappa bettet. Biter inte du så biter jag. I Västergötland inträffar egendomligt nog enligt observationerna ungefär en vecka senare än i Skåne. Och för övrigt... Jag måste tala med dig. Det går väl för sig. Du får inte tala till mig som du var arg på mig. Ja, men jag är arg på dig. Jag vill inte ha någonting med det att göra. Försök komma ihåg det. Goddag. Goddag, Wigren. Hur mås det? Det blir ju... Tack bra. Kanske Wigren känner flickan i cigarraffären? Mycket väl kanske? Nej. Inte alls? Lite. Se, är det en riktigt fin flicka egentligen? Det vet jag inte. Hur så? Tja. Det är inte många dagar innan ni står upp nu, Wigren. 6, tror jag. Det är hettan är besvärlig. Den tar musten ur oss allihop. Jag undrar om jag tänker hålla på så här hela tiden. Volo, nolo, malo. Volo, malo.
Du, vänta. Jag har inte gjort det. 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 Han anmäler mig. Polisen. Jag har inte gjort. Var det ni som ringde? Jag har inte gjort. Vad heter ni? Jag har inte gjort. Lektorn får vara snäll och lugna sig lite nu. Jag kan inte släppa er förrän läkarna ringt och bekräftat dödsorsaken. Ja, men det är inte klokt. Jag är ingen brottsling, kommissarien. Tror ni att jag är det? Jag är ingen brottsling. Tro mig, jag har inte gjort det. Jag är ingen brottsling. Lugna sig nu, lektorn. Lugna sig nu och drick det här nu bara. Det hela är bara en proforma-sak. Och så, kom så kan ni lägga er här inne. Jag har inte gjort det. Jag har aldrig gjort en fluga för när jag är så rädd, kommissarie. Jag har inte gjort det. Ligga här inne. Tro mig, jag har inte gjort. Jag har inte gjort. Jag har inte gjort. Jag har varit sjuk. Ni får inte skrämma mig så här. Jag får inte doktorn. Lugna sig nu, lektor. Lägg sig här en stund och så försök att sova. Så ska jag meddela så snart utlåtandet har kommit. Det här kanske jag ska ta hand om. De måste ha misskött sig fruktansvärt. Inte för jag begriper hur man kan supa ihjäl sig, men det har hon faktiskt gjort. Det är hjärtats sak. Ja, undernäring och sånt där. Apropå, ring till polisen för tusan så den där utsvävande lektorn kan få åka hem och sova. Ja, kanske. Ja, lektorn kan få gå då. Ja, det var väl skönt, va? Ursäkta då, lektorn, att vi måste göra på det här sättet. Varsågod. Adjö då. Adjö, konstapeln. Vill du vänta där ute? Släpp in Widgren. Ja, det var en tråkig historia det här, Widgren. En latinlärare har varit här och framställt en rad grava anmärkningar. Jag har antecknat dem här och nu får ni fritt säga vad ni anser vara berättigat eller inte berättigat i dem. Sitt, Widgren. En morgon möter er lärare er tillsammans med en flicka som heter Berta Olsson. Hon arbetade i cigarraffären mitt emot. Då han visste att flickan inte hade det bästa rykte
utan snarare var... Ja. Då söker han upp henne för att be henne lämna er, göra slut med er och för att förehålla henne det orätta i hennes uppförande. Hon skrattade ut honom, svor åt honom och var sig överhuvudtaget illa åt. Satt och drack konjak. Plötsligt tar hon sig för hjärtat och faller ner död. Strax efter, innan han ännu hunnit hämta sig efter chocken, så kommer ni och öppnar med, som man säger, egen nyckel. När ni får se den döda flickan så beskyller ni honom för att ha mördat henne och rusar därifrån. Nå, Wigren. Vad säger ni om det här nu? Tror rektorn själv på allt det här? Tror ingenting. Det säger... Ja, det är sant. Jag var tillsammans med en flicka som kanske inte var särskilt anständig. Detta faktum plus ett fusk är nog för att få er religerad. Förstår ni det? Jag vet det. Och det är mig fullkomligt likgiltigt. Ja, men det är inte bara det är frågan om. Jag vill veta om det övriga är sant också. Jag menar själva förloppet. Jaså? Rektorn är inte riktigt säker på det. Jag ber att ni svarar på min fråga och inte gör några privata reflektioner. Jag vore tacksam om rektorn ville upprepa frågan för den som har fabricerat anklagelsen. Det vill jag inte. Det kan jag inte. Nåja, jag ska göra det. Jag vill veta om din anmälan mot Widgren till alla punkter edsmässigt sanningsenlig. Han har bett mig ställa den frågan till dig i hans närvaro. Vad skulle jag ha för anledning att ljuga? Mina uppgifter kan visserligen inte kontrolleras, det är sant. Visst. Men, jag menar, varför skulle jag ha andra än rent pedagogiska bevekelsegrunder till att få Widgren skild från skolan? Ja, men kan vi inte försöka klara ut det här för Widgren? Pedagogiska bevekelsegrunder? Du tog livet av henne! Tänk sig för, Widgren! Du skrämde ihjäl henne, pinade livet ur henne, söp henne full, plågade henne, precis som du plågar mig och alla andra du kommer åt. Jag protesterar! Du har skrämt henne till döds! Om jag ska religeras så ska han där religeras 100 gånger mer på vad han har gjort. Du! Widgren! Din perversa koppusling! Förlåt om jag stör, men... Vill du något? Inte precis. Ja, då kanske du vill vänta där ute ett ögonblick. Ja, men... Ja, gör det du säger. Ja, jag får väl göra det då. Nu får det vara slut på det här. Widgren går ut och väntar där ute tills han säger till. Widgren! Widgren! Är du från vettet, pojke? Så! Nu kan jag ju inte hjälpa dig. Begriper du inte det? Äsch! Jag undrar vem av herrarna som är den mest skyldiga. Vad menar du? Vi kommer att tvingas till ett justitiemord, lektorn. Men det kan väl inte undvikas. För jag kan väl inte få dig att hålla inne med din anmälan. Nej, till det får du inte. Hej på saken ändå. Har du samvete att ödelägga pojkens framtid?
Skyndare gosse, vi måste iväg och prova toverna. Jag behöver nog ingen toa. Widgren! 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 Varför har du inte kommit till oss, pojken min? Varför har du inte talat om det? Varför? Religerad. Ja, det är som mor säger. Varför har du inte berättat? Vad skulle jag ha berättat? Nej. Ja, vi behövde väl det här, mor och jag. Vi trodde att... Ja, det gör detsamma förresten. Far kan gärna säga vad far menar. Ni trodde att ni skulle få vara stolta över mig. Va? Inte sant? Ja, nu talar vi inte mer om det här. Gjort är gjort. Vi får försöka komma igenom det, mor och jag. Ni får väl försöka det, ja. Vad är det för en ton? Ja, det är ni. Ni som är förolämpade. Ni som är besvikna. Ni ska komma igenom det. Va? Men vad jag har varit med om. Ger ni blanka fan i. Ja, men Jan-Erik. Jag struntar i er och era lidanden. Ni rör mig inte för ni aldrig byter om. Ja, men nu kan du säga jag tänker inte så. stanna här så slipper ni se mig skämmas. Hörde, du är allt väldigt stor i mun, du. Jaså? Far tror mig inte. Hur kunde du? Nej, du får inte gå. Du får inte. Och gå inte, kära pojken. Gå inte. Nej, du får inte gå. Allt måste bli bra igen. Gå inte. Nej, du får inte gå. Nej. Ja, pojkar. Så har den här tiden av ert liv gått förbi. Och ni går ut i livet för att pröva på vad det har att ge. Jag hoppas att ni då hedrar er gamla skola. Försök att se på henne som hon är. En sträng fostrarinna, en fordrande mentor. Kanske inte alltid rättvis. Kanske inte alltid sådan hon borde vara. Men ett har hon som jag vågar gå i god för. En ärlig, uppriktig vilja att dana er. Jag sa en ärlig, uppriktig vilja att dana er till goda, dugande, nyttiga samhällsvarelser. Min innerligaste förhoppning är den att de måtte ha lyckats i sin stora, ansvarsfyllda uppgift. Ja, då har vi bara att säga adjö då. Vi gamla skolpuxar önskar er all lycka och välgång. Ja, det vet vi, så det behöver jag inte säga. Lycka till, Berg. Lycka till, Kjell. Lycka till, Osa. Lycka till. Lycka till. Lycka till. Lycka till. Adjö. Ja, det är bra. Nu blir väl mamma glad. Tack så mycket. Adjö, min pojke, och lycka till. Det här ska väl bli. Ja, adjö, min gosse, och lycka till. Svin.
ska du göra nu? Vet inte. Det är inte som jag vore klok. Måste tänka. Du är desperat, gosse. Tala om för mig. Nej. Tjenare. Ska du bo här? I Bertas rum? Ja, var skulle jag annars bo? Det var bussigt att du gick med. Det var så taskigt om henne. Jag förstår. Ja, jag förstår. Gör du det? Ja. Men du vet, det där om Nietzsche och Strindberg, det där. Den där lorten man snackar om fruntimmer. Jag tror inte på det där längre. Du förstår, man har blivit... Kan inte följa med mig istället? Det är 17 att bo här ensam. Nej, jag vill vara i fred. Tjena. Glädjens blomster i jordens mull, kvist aldrig grå. Kärlek själv för såtlig är, för ditt hjärtas rå. Men där ovanför Är det Widgren? Ja. Har ni nog emot att jag kliver på så här? Nej. Kan vi möjligen få lite ljus här? Jag hade velat tala med er tidigare. Så ringde Sandman mig och sa att ni var här. Och då tyckte jag det var idé att gå hit. Ni tyckte inte om skolan, va? Eller rättare, ni fann er inte till rätta där. Eller hur? Ja, jag kan gott förstå det. Vår skolform kanske inte passar alla. Vad vill rektorn mig? Tror rektorn att det hjälper med att rektorn talar illa om skolan? Vad jag vill? Jo, det ska jag säga dig. Jag vill att du ska gå hem igen till dina föräldrar. De är så oroliga för dig. De, ja. Och så vill jag försöka hjälpa dem jag kan. Det finns ingen som kan hjälpa mig. Nej, inte med din egen uppgörelse. Den får du som alla andra stå ut med alldeles ensam. Men ser du, det är en annan sak också som måste klaras ut. Och som jag liksom känner mig medansvarig i. Jaså? Vad skulle det vara då? Jo, du har plötsligt slagit dig ut ur samhället. Du rusar iväg i ren desperation. Så underligt det låter så är det din skolas fel. Och det vill jag försöka gottgöra. Ja, relegationen kan inte förhindras. Men jag lovar att försöka hjälpa dig på alla sätt. Jag måste försöka hejda dig. Försöka få in det bland människorna igen. Förstår du mig, pojken min? Och lova mig nu att komma hem till mig imorgon. Så
får vi talas vid igen på nyktrare kalut. Ja, men var snäll och gå nu. Lova mig att inte göra några dumheter. Nå, då så. Så här har du pengar så du kan ligga på ett hotell i natt. Och försök nu att sova ordentligt. Tiden går. Så småningom kan du se på det här utan att det gör ont. Men som kanske var nyttigt. Så du, jag tror att det är en mening i allting som händer. Även om det kan se lite underligt ut för våra ögon. Adjö på dig. Vad gör ni här? Ni kanske vill gå in? Varsågod. Här är nyckeln. Varsågod. Rektor var här. Ja, Vad sa han? vi talar inte om er. Vad sa han för något? Jag förstår att han sa något om mig. Wigren. Jag ville inte att det skulle bli så här. Nej, ni måste stanna och höra på mig. Jag har varit sjuk. Jag är fortfarande mycket sjuk. Jag kan inte hjälpa det. Ni förstår väl att jag inte gjorde det med vett och vilja. Nej. Jag har ingen, jag. 4 väggar, tak, bokhyllor, säng, skrivbord, städkärring, skolpojkar, servitriser. Ingen som vill se åt mig, inte en enda människa. Får jag gå nu? Det är ingen som vill veta av mig. Alla skrattar åt mig och springer ifrån mig. De är rädda för mig också. Och ändå är jag alltid räddast själv. Tänd ljuset, Wigren! Tänd ljuset! Vi får inte gå ifrån mig! Wigren! Tänd ljuset! Stanna hos mig!